Så underbart att vara tillsammans med er igen. Tack så mycket för välkomnandet. Och jag är alldeles säker på att Herren har någonting i beredskap åt oss. Ikväll tänker jag tala i ett ämne som egentligen är profetiskt laddat. Att återuppbygga det andliga livet. Att se till att murarna fungerar igen. Och det finns ett bibelord som jag vill hämta ifrån Nehemja bok. Det är första kapitlet. Spännande kapitel. Det handlar om hur Nehemja möter några stycken av sina kamrater ifrån det förstörda och fördärvade Jerusalem. Och så står det på det här viset, om jag läser bara en enda vers, den fjärde versen till att börja med. När jag fick höra detta satte jag mig ner och började gråta. Under flera dagar fastade jag och sörjde och bad. Bakgrunden är den att Nehemja hade varit på besök. Och så när han satt där i Susans borg, som Bibeln beskriver, så kom det några män. Och därtill en god vän och kamrat för Nehemja. Och Nehemja började fråga, hur står det till i det förstörda Jerusalem? Hur ser det ut där hemma? Och han får höra om nedbrutna och brända portar. Han får höra om en förstörd stad. Och när han hör allt det här så börjar han sörja och gråta. Och han känner, jag måste göra någonting för mitt folk som är så våldfört och så fördärvat. Och så här är det med allt väckelsearbete. När vi vill se Gud göra under ibland oss, så behöver vi vara beredda att kanske både fasta och bedja, och kanske till och med fälla ganska många tårar. Vi önskar så väldigt i vårt land att se väckelsens eld börja brinna igen. Och jag satt häromdagen och förberedde mig, var i bön inför Herren, och plötsligt kom jag att tänka på en oerhört spännande dikt jag hade läst. Jag kom inte ihåg vem som hade skrivit den, så jag skrev ut någon rad och frågade Google, vad står det här, vem har skrivit detta? Och så fick jag fram att det var hovpredikanten Nils Bolander. Och han skriver precis så här. För när jag väl visste vem det var, så var det enkelt att plocka fram det. Gud, skriver han, Gud låt det hända igen. Ett väckelsens blixtnedslag, mäktigt att tända igen eldarnas strålande dag. Undret vi väntar på, drömmer och beder om, gryningen löftesblå, o, att den kom en gång. Och det där känner vi, det är vår längtan och vår hunger och vår andliga törst. Att få se Gud göra någonting på nytt i vårt älskade land. Och ett faktum är att den som reser lite grann i landet också möter väckelsetoner ifrån många olika håll och kanter. Jag tycker det är så spännande att höra att det inte bara är en stor församling som hemma i Örebro, där skaror blir frälsta, människor möter Jesus varenda vecka. Utan jag tycker också det är så roligt att höra att människor blir förvandlade i små sammanhang. Därför att Gud, han vill bara att en sak ska vara för handen.
att det ska brinna i våra hjärtan. Att vi ska vara brinnande i vår ande. Att vi ska äga detta gryende hopp att någonting kan ske. Och nu hör man ifrån många håll och kanter att det rör på sig lite överallt. Jag var på ett annat ställe här i Värmland och jag fick höra det för 14 dagar sedan och blev väldigt uppmuntrad. Och då berättade de för mig att när du var här för några år sedan, då profeterade du till församlingen och så sa du att ni ska få vara med om en väckelse om ganska kort tid. Men den kommer inte att bli sådan som ni har räknat med. Det kommer att beröra andra människor än vad ni har fått för er. Och så lämnade jag dem med det där budskapet och det var väl en hel del mer i det. Och så berättade de för mig, har du hört detta vad som hände efteråt? Nej, så jag, ingen har hört av sig, ingen har berättat någonting. Och så berättade brodern för mig att du förstår att i det där lilla samhället så började Gud att frälsa en massa människor som håller på med okulta ting. Alltså sådana människor började fråga efter Jesus. Och så hade de döpt 10 stycken på ganska kort tid. Och så sa de, vi har nog lika många på nästa doplista. Det är den där elden vi behöver. Att få nåd, att brinna i vår ande och bedja och söka Gud. Och inte bara bedja och söka, utan också arbeta för att nå de här människorna. I Sverige upplever vi en tid då murarna hade rasat samman. Och vi förstår att det är så mycket ont som händer. Och mitt i den tiden behöver vi få smaka en levande Gud som gör under ibland oss. Och ni kan vara alldeles övertygade om att Gud är densamme i Töcksfors. Det är inte så att han har sagt, Töcksfors, ni får vänta 3 år innan ni får någonting. Ni har inte bett tillräckligt, ni har inte sökt tillräckligt. Så handlar aldrig Gud. Gud gör någonting helt annat. Gud säger, vill du vara i min hand så ska du få vara i min hand. Vill du vara ett ljus i mörkret ska du få vara ett ljus i mörkret. Vill du vara ett vittne om mig ska du få vittna om mig. Och det är det här som är så gripande och så underbart. Och du förstår att jag börjar se det lite överallt. Det är så spännande att möta människor över hela linjen. Människor som egentligen vi tänkte, de bryr sig nog inte ett enda skvatt om vad vi tycker eller vad vi tänker. Men jag får ständigt uppringningar och påringningar ifrån människor som jag inte känner överhuvudtaget. Och så säger de, går det an att få förbön för den här situationen? Det ringde en man till mig alldeles nyligen och han sa bara på det här viset, jag är så sorgsen för mitt barn har kommit så snett. Det har gått så dåligt. Går det an att begära förbön för honom? Han sitter nämligen på fängelse. Ja, det går an, sa jag. Och så sa, är du beredd på att Gud kan göra någonting riktigt underbart? Nej, det vet jag inte om jag är, sa han. Men det är som ett halmstrå för mig det här. Så kan vi be, vore jag tacksam. Och så sa jag, vad ska vi be? Och så ber jag, Jesus, tack att du ska möta den här pojken som sitter i ett fängelse och som ångrar allt det onda han har gjort och som funderar, finns det någonting annat att uppleva? Och så ber jag så här, Herre, uppenbara dig i cellen för honom. Så går det bara ett par dagar så får jag ett samtal igen av den här mannen. Och så säger han, du, det är märkligt, jag har haft ett mycket intressant samtal med grabben min. Och han säger att en som heter Jesus kom in till honom.
och presenterade sig. Jag är Jesus och jag ska hjälpa dig. Om du lägger din hand i min sårade hand ska jag leda dig i dagar som ligger framför. Och då säger pojken, och då pappa, då la jag min hand i Jesu hand. Och jag förstår inte vad som hände. Jag blev alldeles varm och alldeles härlig i hela kroppen. Och nu jublar jag mot levande Gud. Pappa, du måste också finna Jesus. Halleluja! Låt mig säga dig att vi behöver verkligen få uppleva att vi är brinnande i vår ande. För det kommer att ske igen. Jag vill tro att tiden nu är inne. Nu slutar vi drömma och så sätter vi igång och jobbar och går ut och vinner världen för Jesus Kristus. Vi möter överallt sårade människor, andligt sårade, kroppsligt lemlästade, människor som levt i laglöshet och i låt-gå-propagandans jordskredsliknande historia. Det fiendens skyttegravar har beskjutit dem. Men idag vet jag att vi kan be till Herren att hans nåd ska falla över plats efter plats i hela vårt avlånga land. Och alltså jag är så överlycklig därför att jag ser att någonting är på gång. Någonting har börjat hända i det här landet. Och vet ni vad det är som händer? Jo, Gud har liksom gett änglarna order att vända böneskålarna. Alla era förböner som ni har ropat till Gud för land och folk och människor och till och med nära släktingar, håller Gud på och vända på böneskålarna. Och så börjar folk söka Gud överallt. Visst är det rätt intressant att folk börjar söka Herren. Jag ser det väldigt tydligt i det arbete jag håller på med. Och ser hur det här, det är som ett andligt sälaregn som håller på att falla ner. Och då är det väldigt viktigt att vi vågar tro att jag får drömma om segertider. Och jag ska inte bara leva i drömmen utan jag börjar sätta fötterna på trons mark. Var ort er fot beträder, sa Herren till Josua, är er mark. Är inte det? Det är väl fantastiskt. Då säger en del, ja men kära någon, vi kan så lite. Vi är så svaga. Vi har inte mycket att komma med. Sluta tänk på det viset. Kom ihåg vad jag säger. Om du tänker på det viset kommer du aldrig att få se ett mirakel. Men om du börjar tänka, Gud han har sagt till sina lärjungar en gång för alla. På sjuka ska ni lägga händerna, de ska bli friska. Gå ut och predika evangelium. Gör alla folk till lärjungar. När vi börjar lyda det, då börjar det ske någonting i den här världen. Och då får vi vara med och vittna och vinna seger. När Nehemja kommer till sitt hemland ifrån den här texten, så möter han hur många försöker förlöjliga honom. Och de säger, ni har ingen rätt att återuppbygga murarna och sätta portarna i ordning igen. Och det var Sanballat och Tobia och den anden som råder som gjorde liksom att de ville ta modet ifrån dem. Har du varit med om det? Att du har känt dig modlös och tänker, gode Gud, det blir nog ingenting av det här. Då vill jag säga till dig, låt den heliga ande komma över dig och öppna dina andliga ögon så du kan se. Därför att när dina andliga ögon åter får synskärpan, då ser du en Guds underbara hand som rör på sig och som förändrar förhållandet. Vet du, jag tror att himmelens Gud är här redan från första kvällen för att smörja dig till en helig tjänst, för att gjuta sin smörjelseolja över dig. Och säger en del,
måtte han inte smörja mig för mycket. Jag hörde en som sa på det här viset, vi tror knappt det är sant, och jag trodde aldrig jag skulle behöva höra det. Men jag hörde en som sa, du be inte för mig att anden faller över mig. Varför inte det då? Jo, jag har så dåligt hjärta, sa han. Så jag kan ju ramla ner och dö om jag blir så där inspirerad. Har ni hört vilka dumheter? Vilka totala tokerier folk kan få för sig. Man faller inte ner och dör om anden faller över en. Då blir man liv, får man liv, och man blir helad istället. Och så börjar man jobba och börja fungera. Det är det Gud vill att vi ska göra. Så säg inte, låt inte djävulen säga till dig att du inte duger. Det är alldeles för många som lever i jantelagens fruktansvärda förbannelse. Det ska vi inte leva. Jantelagen säger du är inget, du kan inget, du duger inte till någonting till. Men Herren säger någonting annat. Får jag smörja dig? Får jag fylla din hjärta med min olja? Så klarar du av precis allt jag ber dig. Därför att jag ger dig kraft till varje sak du ska göra. Det är väl underbart, va? Alltså i svensk pingströrelse behöver vi uppleva ny pingst. Den saken är alldeles klar. Jag är helt övertygad om att om Herrens ande får börja verka över oss här ikväll, så kommer vi att vara så laddade till imorgon och på söndag så att vi, folk kommer att märka det brinner utanför knutarna. Jag har varit med om det. Jag har faktiskt bokstavligt talat varit med om det. Och det hände för en del år sedan borta i Hultsfred i Kalmar län. Jag kom dit och skulle ha en möteserie och här är det så svårt och här är det så jobbigt. Och det får man, när man är resande predikant får man höra det nästan överallt när man kommer. Det är så tufft, det är så jobbigt här, det är så hårt, det är så väldigt svårt alltihopa. Och det fick jag höra där också. Men vi var där ungefär i 3 veckor tror jag höll på den kampanjen. Men i alla fall, Guds ande började komma över oss. Och det blev hetare och härligare. Och rätt vad det var en dag så hör vi sirenerna av brandbilar. Och de stannar utanför kyrkan, rusar in och tror att det brinner för fullt. Men det var inte den bränden som de kunde släcka. Det var andens eld som föll över skador av människor. Och de började jubla. En gammal farbror sa vid det tillfället, jag har längtat efter att bli döpt i anden i 20 år. Och jag har aldrig vågat använda det som fanns här uppe. Som Gud hade lagt där inne. Jag vågade inte tala ut det. Och så blev jag torrare och torrare. Men när man bara vågar tro att Gud vill använda varenda en av oss, då mina vänner, då kan det bli riktigt härligt. Vi hade en härlig syster, hon är hemma hos Herren nu sedan flera år tillbaka. Men en härlig, underbar liten kvinna. Som, hon var kring 80 år, det var i mina första år i Örebro som predikant. Och hon kom varenda ungdomssamling, 80 år gammal. Kom varenda ungdomssamling. Och vet du vad hon hade med sig? Hon hade kanelbullar. Hon bakade till varje vecka kanelbullar. Så ungdomarna var så trötta på kanelbullar. Så hon tänkte, måtte hon inte komma idag. Men just den där fredagen så kom hon igen. Med en kasse full med kanelbullar. Jag kommer aldrig glömma då en av grabbarna sa till henne, ja du lilla Agnes, sa han, idag hade vi tänkt gå till McDonald's och äta hamburgare. Ja, följer jag med. Och så drar de iväg och lilla Agnes är med också. Och så går de in på McDonald's-restaurangen och de ställer sina hamburgare. Och hon kunde ju inte mycket om det där. Hon hade ju aldrig varit där. Så hon sa till en av grabbarna eller tjejerna, vad ska jag beställa? Ja, du kan ta en sån där. Den är nog bra, sa hon. Och så tar hon det. Och så säger, för hon tyckte synd om henne. Så hon sa, du kan sitta med oss. Nej, det tänker jag inte göra, sa hon. Jag ska sätta mig bland dem där. Och då var det en massa ungdomar som inte var frälsta. Och så satt hon där.
Och så börjar hon tala med dem om Jesus. Vet ni, alltså det där, att bara våga, att lita på att jag kan någonting. Och så gjorde hon det. Och så fick hon vara med och ge evangelium till flera stycken. Jag tror att utav den skalan som var där, tror jag att vi fick bedja, om jag inte missminner mig alldeles, 5 stycken till frälsning den kvällen. För en liten Agnes, lite över 80 år gammal, som sa jag följer med. Det är lite grann av det där som er kära broder sa inledningsvis. Alltså vi måste gå över till andra sidan lite grann. Måste finnas där och berätta för dem. Jag känner en som är stor och härlig och mäktig och som kan göra precis vad han vill. Det sker igen. Så här sjöng Ingvar Nilsson en gång i tiden. Det är han som reste i 17 år för Ibra Radio. Det sker igen om blott vi beder. Ja, om vi beder, det sker igen. Som svar på bön har Gud gjort under. Ja, stora under ska ske igen. Nu får det inte längre bara vara en sångstrof. Nu måste vi börja se att det verkligen sker igen. Och jag ser det och jag tackar Gud för det. Hopplöshetens dödsmärken håller på att vika i den tid som vi lever. Alldeles ganska nyligen så gjorde jag och min fru en resa här under hösten. En spännande resa. Väderlekstjänsten hade lovat tunga, gråa moln, regn och kylslaget. Men när vi åkte iväg på onsdag morgonen sken solen med sin fulla glans. Fast väderrapporten sa det kommer vara mulet, regnigt, blåsigt, kallt och höstligt. Men det var som om Gud ville visa mig någonting nytt. Och när jag satt där i bilen och vi körde så började vi prisa Gud tillsammans. Och vi tackade Jesus för att han är den som har allt under kontroll. Lyssna nu älskade vän. Jesus har hela din situation under kontroll. Han säger inte till en enda av er, jag tänker inte, jag har inte tid med dig. Han kommer aldrig säga det till dig. Jag har inte tid med dig. Han kommer istället säga, vad vill du jag ska göra med dig? Berätta för mig så ska jag hjälpa dig. Halleluja. Och det är bara en sån Jesus som jag tjänar. En Jesus som är så full av välsignelse. Så om du förstod det fullt ut så skulle du redan nu börja jubla. Du skulle inte ha svårt att skrapa ihop till ett enda halleluja. Ibland är det jättesvårt att få ihop till ett pris ske Gud. Därför vi tänker, ja de där predikanterna de håller ju på sådär. Ja, de håller på att tala tro och tala tro och tala tro. Jag talar inte bara tro, jag talar verklighet. Jag vet att Jesus är på gång över landet. Och jag vet en sak till. Och det måste jag säga väldigt, väldigt starkt till den här samhället som heter Töcksfors. Töcksfors, Jesus är på väg till er och vill röra vid er och komma med en ny våg av himmelsk kraft över hela samhället. Halleluja! Alltså jag bara känner att det som jag skulle vilja får man inte göra i vissa kyrkor. Jag tror jag fick göra det här. Men jag ska inte testa. För jag är lite för gammal för det. Men en sak är jag så full av övertygelse om. Och det är att Jesus är här ikväll. För att välsigna dig med andens kraft och liv. Du må vara trött, du må vara sliten. Du har mött en massa besvikelse. Och det är allt det där som kommer över oss ibland. Lyssna en gång till. Jesus säger, nu är en ny tid inne. Nu är den nya tiden då det bara börjar flöda av välsignelse. Halleluja. Känner du att det droppar? Kan du känna att det droppar välsignelse? Alltså alldeles så många kristna de är som en stilldrink.
Vet du vad en stilldrink är? En juice. Det blir ingenting, det händer ingenting. Du kan skaka det hur länge som helst, det sker ingenting. Ingenting förändring, det bara blir massa skum. Och vi blir också massa skum om vi inte har något annat riktigt att komma med. Men du, en riktig kristen som vill se Gud göra under, han bör vara som en nyskakad Coca-Cola. Ja, det exploderar. Och så, det är så Gud vill att vi ska vara. Man behöver inte bära sig dumt åt för det. Men vi måste vara fyllda av denna härlighet som Jesus har gett åt oss. Att vara förväntansfull. Att bara tänka, Jesus, vad vill du göra? Och vet ni, när jag talade med Herren om det här mötet, så sa Herren till mig, den här helgen måste du vara beredd på några saker. Jag tänker möta flera sjuka. Jag tänker välsigna dem. Ge dem en kraft ifrån himmelen. Jag tänker möta en och annan trött och desorienterad kristen som behöver bara få syn på min härlighet. Halleluja. Halleluja. Och jag tänker att ge nytt mod åt modlösa. Jag tänker fylla en härlighetens ande över de som längtar. Och därför så har jag i mitt hjärta det här så förankrat. Och jag bara är så spänd på att få höra Jesus plötsligt bara göra någonting utöver det vanliga. Halleluja. Vi ser nu idag hemma, och i mitt arbete ser jag det rätt, väldigt ofta just nu, hur sjuka blir helbrägda. En av våra systrar i församlingen ringer till min fru och säger, Marianne, jag har fått cancer i hela kroppen. Läkarna säger högst en månad. Men jag vill tro att Jesus ska göra ett under. Kan ni komma över din man och du? Och så får vi be tillsammans. Man är inte särskilt tuff när man sitter i en sån situation. Men man räknar med att det finns en Gud som har sårade händer. Och så ber vi för Pia, som hon heter. Så ber vi för henne. Och nu ser det ut som om Herren har gripit in. Hon som skulle vara borta är fortfarande kvar. Är ute och rör på sig. Är glad och lycklig. Jesus håller på att göra någonting. Halleluja. Halleluja. Och när jag går så här ibland ner, jag tycker det är så skönt att bara få vara den man är. När man predikar evangelium, så är evangeliet till det som bröd. Det är som att säga, varsågod, du får en del av brödet. Ta det till dig. Så säger jag till en sjuk, du får ta del av brödet. Och just nu vågar jag säga, jag ser den mäktige Gud som håller på med oss just nu. Jag tänker inte experimentera på något sätt. Men jag tänker lyda honom. För han viskar i min ande något som jag behöver förmedla. Jag ska börja med dig. Jag känner dig inte. Jag vet inte hur du har det. Men jag hör Herren säga, hälsa henne, att min ström av härlighet genomstrålar hela kroppen. I detta ögonblick sker någonting i en svag kropp. Jesu blod
rinner igenom hela din varelse. Och det är som om jag hör Herren bara viska, tala om för henne, svagheten är bruten. Svagheten är bruten. Svagheten är bruten. Och Herren säger, säg det tre gånger till. Svagheten är bruten. Svagheten är bruten. Svagheten är bruten. I namnet Jesus. Halleluja. Och så vill jag fortsätta bara tjäna Herren. För Herren han bara vill att hela den här församlingen ska bli en kraftcentral. En kraftcentral. Jag får en order av Herren att säga till dig. Jag tror att du är inte alldeles urgammal. Och ändå har du ett problem någonstans i hjärttrakten. Ett bekymmer som oroar dig. Och jag bara får en order att säga, hälsa denna person att nu, från och med det här ögonblicket, kommer ditt hjärta att arbeta som en ung idrottsmans starka hjärta. Halleluja. Halleluja. När min broder ringde mig och frågade, har du något ämne som du ska tala om? Ja, så det vet jag inte riktigt, men jag har ett ämne, sa han. Och så körde vi på det. Mötena vi har den här helgen kommer att vara profetiskt starka möten. Jag förväntar mig att få dela med mig av budskapet ifrån honom som älskar dig mer än vad du kan tro. Mer än vad du kan tro. Mycket nedbränt. Mycket förstört under tider som ligger bakom. Och ändå står Herren här och säger, nu är det dags att bygga upp det. Nu ska vi bygga upp livet igen. Nu ska vi börja fungera på nytt. Fungera så som för en församling ska fungera. Och så vill Herren bara möta oss allihopa. Halleluja. Halleluja. Jesu härlighet bara flödar. Och mina älskade vänner, låt mig fortsätta vara frimodig. Jag bryr mig inte om vad du tänker i, om den frimodigheten. Du får tvivla och du får tro, du får göra vad du vill. Men jag måste följa honom som älskar och som vill hjälpa. Tack älskade Jesus. Det finns en kraftkälla. Och den källan är Jesu blod. Vi sjunger en av sångerna. Det finns kraft, kraft. Mäktig och underbar. Ut i Guds lammets blod. Denna kraft är verksam här ikväll. Och jag ser bara hur en helig eld vilar över oss. Jag ser en helig eld. Det flammar. Halleluja. Och denna flammande låga, den ska du gå ut och använda. Och så ska du bli till stor välsignelse. Och du ska få bli till hjälp för så många människor. Jesus, han är här. För att förnya hela församlingsgruppen. Urdabania Shankadia. Redusintola Yamania. Du unga flicka som sitter här. Jag känner inte dig heller. Egentligen är jag väldigt glad att jag inte känner så många. För då kan jag vara frimodig.
Jag bara ser så tydligt. Så genomtydligt. Att det finns en som sitter nere bredvid dig. Och bara lägger sin hand på dig. Och säger, mitt barn, var inte längre oroad. Mitt barn, jag ska ge dig allt vad du behöver. Och du, det som du har bett om länge och ändå inte sett det nu, det har du från nu. Det har du från nu. Han älskar dig. Och han vill hjälpa dig. Du ska få leva. Här är bara det. Hon har bett mig om ett spännande liv. Om ett rikt liv. Hälsa henne att det blir väldigt rikt. Väldigt rikt blir det. Halleluja. Vilken underbar frälsare vi äger. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Jesus av Nazaret går här fram. En som i gången tid möter och löser från synd och skam. Så sjöng vi i gammal tid i den svenska kyrkan en gång för länge, länge sedan. Men Jesus av Nazaret, han går här fram idag också. Och han bara säger, får jag röra vid dig? Hurra kitoria. Halleluja, halleluja. Så vet jag att Jesus är här för att överraska oss. Tänk om vi skulle börja bara prisa Jesus lite grann. Tänk om du skulle börja säga tack Jesus. Tack att jag får börja fungera. För om du gör det så händer någonting i hela andevärlden. Och jag vet att Bibeln säger mig att vi ska få vara med och bygga Guds rike. Halleluja. Halleluja. Jag ser och jag förstår att en Gud som jag tjänar, jag har gett honom tillåtelse att använda mig som han vill. Och därför står jag nu vid din, framför dig du i gula tröjan här. Och säger, Jesus, bara toucha dig. Oha kantaria champagne. Erdushintolia. Jag ser hur han bara tar din hand. För jag lånar din hand lite grann. Så tar han din hand. Och så säger han, mitt barn. Mitt barn. Nu ska jag låta min härlighet flöda in i dig till kroppen, själen och anden. Hela din varelse ska få njuta av min härlighet. Ora kamparia som torja. Tankegångar som ibland har bara velat liksom hålla dig fången i en viss fåra kommer att släppa och så kommer du bara få jubla mot levande Gud. En ny lovsång ska bryta fram och du, hälsa, krafter och välsignelse ska gå igenom dig. Inte nästa vecka utan från och med ikväll. Amen. Halleluja. Halleluja. Halleluja, vilken Gud vi har som allt förmår. Han vill göra mycket mer idag än han gjorde igår. Väntar du idag på bönesvar kan du börja tacka Gud. Han som hört dig bedja, han vill göra mera. Höj ditt hjärtas glädje i rop. Det är väl härligt att det är på det viset. Åh, rankadja nashabadja. Du ser rätt glad ut. Härligt. Halleluja. Ära vare Herren. Broder med den mörka skjortan. Vet du, jag bara ser så tydligt
en mästare som är på väg till dig. Inte jag, men han som heter Jesus. Han bara säger: jag ska röra vid dig. Svagheten du bär på när det gäller kroppen kommer jag att möta med min kraft. Och min heliga ande ska lyfta dig. Och du ska börja jubla som aldrig förr. Det som ingen har fått bukt med när det gäller kroppen, det har jag redan försonat, säger Herren. Och allt är redan naglat vid korset på Golgata. Var fri, var fri, var fri, säger Herren Sebaot. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Jesus är verkligen härlig, mäktig och underbar. Åh, la carantoria. Jag är inte färdig än. Jag är inte riktigt klar än. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Men det är han som bestämmer och inte jag. Halleluja. Halleluja. Jesus är så underbar, så ljuvlig. Och nu vill han bara möta oss. Skulle vi inte kunna testa lite grann? Vågar ni testa? Är ni rädda att testa? Nej, vad bra. Då tycker jag vi ska testa lite grann och bara vara i anden en stund. Så ska ni få se vad Gud hittar på. Börja tala i tungor och prisa Gud. Börja jubla inför Guds ansikt. Så jag inget tungotal. Nej, men börja ska du se. Det står: låt din mun vitt upp. Så ska jag ifylla den. Och när du börjar prisa Gud, tacka Jesus, så börjar det hända saker i ditt liv och det börjar fungera. Jag har sett så många tusentals människor bli döpta i den heliga ande. Så nu tar vi en liten stund där vi bara viskade: Herren, Herre, Herre, jag, sänd mig. Herre, jag, brukar mig. Herre, jag, du vill hela mig, Herre. Och så ska Jesus bara göra under med dig. Halleluja. Så bara prisa Gud medan jag fortsätter så här. Och så är vi inför Guds ansikte. Halleluja. Ära vare Jesus. Halleluja. Halleluja, halleluja. Tack Jesus för vad du håller på att göra just nu. Tack att vi bara får känna din närhet, din närvaro, din välsignade försoningskraft. Herre, tack att det flödar en blodström över hela möteslokalen, över varje kristen, över varje person som sitter här. Tack Herre att du har öppna händer mot alla, varma händer mot alla. Du välsignar dem allesammans, Jesus. Tack Jesus att din kärlek är så stor och så mäktig och så väldig. Halleluja, halleluja. Jag ser denna underbara välsignelseström som bara flödar över er. Det är någon här som har besvär. Om jag inte tar alldeles galet, så är det någon som har besvär med ett ben och en höft möjligen. Och jag bara önskar att du skulle kanske bara vinka så här med handen. För jag vet vad Herren vill göra. Har du besvär med din höft, du är välkommen fram här. Så kan vi be här framme. Jag tror jag vet vad det är. Och så ska vi se vad Herren hittar på. Kan hända ska han hela dig fullkomligt. Och du kan gå hem utan smärta. Jesus är underbar och härlig. Halleluja. Jag tänker, jag vågar inte visa det här för någon. Varför är du rädd? Varför tvekar du? Jesus bara vill röra vid dig. Halleluja. Men det är envisa verken som du har, den ska släppa. Men det är envisa bördan som du har burit på så länge, den ska släppa nu. Halleluja. Så finns du, jag vet att du finns här, därför så manar jag dig att kanske bara, om du inte vill gå fram, bara vinka lite med din hand. Jag ska inte peka ut, du behöver inte vara rädd. Okej, tack. Då vet jag vem du är, ska vi be att Herren bara rör vid dig. Tack Fader i Jesu namn för att din nåd ska bara flöda. Tack att det blir ett helande just nu. Det blir ett gudomligt helande.
Tack att det blir en sån segerkraft, en sån välsignelsekraft, en sån smörjelse. Herre, tack att du gör det. Du vill bara att den här församlingen ska bli en församling full av tecken och under. En församling fylld av mirakel. En församling fylld av allt det goda som himlen har i beredskap. Tack Jesus att det finns så mycket härligt att få för var och en som ber. Tack älskade Jesus. O, din härlighetsande bara vilar. Tack gode Gud. Nu ska du vara fri i Jesu namn, min kära vän. Och du ska få se att Herren rör vid dig. Halleluja. Han rör vid dig, förstår du. Och han bara välsignade rakt igenom. Åh, halleluja. Och säger, ja men jag är egentligen är min höft utsliten. Ja, det vet Herren också. Och han bara skapar någonting nytt. Han bara skapar någonting nytt där. Halleluja. Prisat vare Herren Sebaot. Tack älskade Jesus. Hörni, ska ni gå upp och finnas med här i musiken lite grann? Halleluja. Halleluja. Alltså jag är så spänd på vad Gud ska göra. Åh, och vad han redan har gjort. Alltså han har redan mött dig. Han har redan rört vid dig. Han har redan rört vid dig. Han har redan välsignat dig så det flödar över. Han bara vill att du och jag ska må bra. Han säger, ni sitter på alldeles för många vanliga möten. Nu ska ni få vara med på ovanliga möten. Då min härlighet ska falla. Då min gudskraft ska fungera. Då ska ni få se att det är det som är livet. Det är det som är härligheten. Det är det som är jubeltonen. Halleluja! Just det, halleluja. Härliga saker och härliga tider. Tack Jesus för att din nåd. Abrala kintori alanas. Shembronostiani amana. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja. Tack för segerkraften som flödar. Nu ska ni sjunga någonting för oss och så ska ni vara inför Guds ansikte. Och så vill jag bara göra på det viset. Vill du ha förbön, välkommen här, så ber vi tillsammans. Jag vill gärna se dig som behöver ett mirakel. Du kommer att få uppleva ett mirakel. Ni har fått profetord, fått höra vad Herren vill göra med er. Ta vara på chansen och låt Gud bara välsigna er. Då blir det bra.